Hjärtligt välkomna! Nordnet tillsammans med Finwire och Didner och Gerg Fonder arrangerar Finansschack 2019. Och här för att ta tempen på den här tävlingen så har jag dels Jakob Henriksson, tidigare lite känd från studion, ja, får man säga. under aliaset Gottodix. Men våran gäst som vi ska vrida och vända lite på här är ju Pia Kramling. en av Sveriges absolut bästa schackspelare. Hjärtligt välkommen! Mm, tack så mycket! Och eh, finanschack är ju en tävling som vi arrangerar dels för att det finns många som är intresserade av finans eller av schack som jobbar inom finans. Och det finns liksom lite liknande typer av sätt att tänka. Eh, håller du med om det Jakob? Absolut. Det finns ju liksom eh, vad ska man säga det mm. går lite åt båda hållen, beslutsfattande och det finns ju massa sådana här från schackets värld för känner sig så här stjärnor som Luke McShane. och så från ekonomins värld så här typ Ken och för en annan kända. så att alltså schack och finans det hänger ihop tror jag. Mm. mm. Bra! Men Pia, hur kom du i kontakt med schack första gången och hur länge sedan var det här nu? Oj, det var väldigt länge sedan. Alltså jag har ju spelat schack då i 45 år, så det är ganska lång tid. Jag har en bror då som är fyra år äldre, Dan, och när vi var då bodde ute i Huddinge. Och de startade en schackklubb där 1973. Och Dan då som brukade spela med pappa och han brukade spela med någon granne, Han gick ju dit direkt då. Men alltså jag gjorde det mesta som min bror gjorde. Fotboll, alltså typiskt killsaker och så Och spelade pingis och började, liksom brukade följa med honom. Men just schack, då tänkte jag att det låter så tråkigt. Och jag hade aldrig spelat schack hemma. Vi spelade jättemånga olika bordspel och andra spel och så. Men schack så jag nej. Det, det, det vill jag inte, det är för tråkigt, det är för långsamt. Men sen då, han, han gick ju dit på och sen så tjatade han hela sommaren och sen på hösten så tog jag lite mod till mig och så tänkte jag nu ska jag gå dit och när jag gick dit första dagen jag visste ju alltså inte hur pjäserna går jag visste ingenting egentligen om schack men, men från första dagen så var det någonting som jag, jag verkligen gillade och sen så har jag hållit på hela livet sedan dess. Det var motsatsen till tråkigt Ah, så. Ah, ah, nej. Ah, ja, så jag tycker schack är lite grann som att när man lär sig läsa, det är alltså en helt ny värld då. och så man blir eh, man hamn, när man har den här konstellationen så blir man lite som en bubbla och glömmer bort allting runt omkring och det passade mig väldigt, väldigt bra mm. Alltså. Mm. Och du sa precis det typiska killgrejer, schack mm. likt finans är ju faktiskt tyvärr väldigt mansdominerat mm. uh, Tror du på att det finns ett behov av framförallt av kvinnliga förebilder för att attrahera fler kvinnor in i sporten? Ja, absolut. absolut. Det, det, är ju, det är ju tradition då att det är så många liksom män som spelar. Och sen är det också en, en miljö där ett kön dominerar väldigt mycket. Då är det väldigt svårt att och dra till sig det andra könet. Man måste göra extra saker. Och sen är det lite grann då att i Sverige så har vi ett motstånd mot att ge kvinnorna fördelar, vilket man gör i andra länder. Då. Där finns det speciella kvinnotävlingar. Man kanske har lagtävlingar och varje lag måste det finnas minst en man och en kvinna. Mm. Men mm. sådana saker vill man inte gärna göra här. Och jag tror det har väldigt mycket med vårt eget jämlighetstänkande. Kvinnorna är välkomna, mm. men lite grann kanske på männens villkor, trots ja, okay. allt. Alltså. Ja, vad tycker du att killar och män kan göra då för att bidra? Mm. På något sätt tror jag Det är väldigt viktigt att man eh, försöker skapa en miljö som är mer attraktiv för flickor och eh, kvinnor. Och kanske då, eh, alltså även från början, då, från början. I de unga åldrarna, när vi har till exempel Schackfyran som är helt genuint för Sverige Att då försöka få dem att vara kvar. Och I schackfiran så är det oftast lite fler flickor än pojkar som spelar. Men sen då, efter det så försvinner flickorna. Eh, och det är i stort sett nästan ingen som är kvar. Men jag tror det handlar väldigt mycket om att göra en, en miljö som är liksom bättre. Och sen då att vi ibland har de här speciella sociala eh, eventen då som är kanske speciellt inriktade på kvinnor. Då. Mm. Ja, men Det är nog jättebra. Jakob, jag är lite nyfiken. När mm. kom du i kontakt med schack första gången? Eh, när jag var sju års sjuårsåldern kom jag i kontakt med schack. Jag hade en intresserad pappa, så jag tror att det var typiskt att det vandrade med, med mm. föräldrarna. Så. Eh, och sen så när man är inne i det så är det svårt att komma ur det. Mm. <laughs> det är svårt att man lever med det hela livet. Mm. Vet du, jag funderar på en sak, Pia. Du har ju varit världsstjärna hur länge som helst. Eh, när upptäckte du att oj, jag är ju väldigt, väldigt bra i schack? <laughs> När jag var i 13 hade vi skolmästerskapen i Huddinge. Och Huddinge det var min klubb som arrangerade. hade Vi också flera vänner som bodde hemma hos oss. Och då, eh, min bror vann den äldsta gruppen och jag gick och vann den, min åldersgrupp då för 63-erna. Och det var en överraskning för jag var andedag, det var flera favoriter och sådär. Men sen då när jag gick och hämtade första priset, det var en schackklocka Och då tänkte jag, det här ska jag hålla på med hela livet. För jag var väldigt eh, tävlingsinriktad. Jag älskade att vinna, jag hade väldigt svårt att ta förluster och sådär. Men och på något sätt passade schack mig oerhört bra. Jag tyckte väldigt mycket om matematik då. Så det var väldigt mycket det här räknande, det är lite min spelstil också. Och så så att det var egentligen då jag bestämde mig. Och sen hade jag då turen att längre fram så träffade jag min man då. Min man är från Spanien, så jag har bott i Spanien många år. Och där fanns det möjlighet att leva på schack. Så det gjorde vi då under lång tid där då. det är en fråga som många föräldrar ställer sig inför. Mm. Liksom... Om man då får ett barn, som du var, alltså, mm. <laughs> hur... Hur ska man förhålla sig till att någon är en sån extrem begåvning? Och hur ska man liksom hur ska man förhålla sig till om man liksom inte vet om de är det? Hur liksom, du var ju själv schackbarn som är, liksom, är intresserade och har levt med schack sedan de var ja. tre års ålder, vet jag. Ja, just det. Min dotter Anna, hon lärde sig schack väldigt tidigt. Men det var ju naturligt för hon följer alltid med oss till alla tävlingar och så. Alltså jag ser schack som något oerhört positivt att använda sig av. Lite som ett verktyg. Och det var, kan vara på vilken nivå man än är. Och speciellt för barn alltså. Att man utvecklas, man lär sig stresstålig, mer stressåliga, man koncentrerar, man fokuserar, man eh, lär, tränar räkning och så och sen så också att man mäter alla sorts människor på sina bräda. Det är otroligt eh, ett, ett väg till förintegration också. Så jag tycker bara att man ska se det som något positivt, att uppmuntra men inte att pusha för mycket helt enkelt. Det är nog jättebra. Uh, jättebra inställning. Men, och, den här frågan som man brukar ställa sig uh, blir man smart av schack? Skulle du säga att man blir det? Um, nej, jag, jag vet inte. Man, alltså, man tränar ju vissa saker. Och det hjälper en i, i andra miljöer också. Och sen är det förstås personligheter. Men just det här då, stresstålighet då, Och att, att fokusera. Och för mig har det varit väldigt mycket räkning då också. Eftersom jag alltid tyckte om att räkna och sådär. Så att det, jag tror att det, det finns... Och schack används ju också som ett verktyg i många skolor. Att man vill ha det. Just då inom matematik då. Att man har lite grann schack och så också. Och sen så vet jag också då, till som är Spanien när vi bodde där, då, att det var i en skola så skulle de börja med datorer för väldigt unga barn. Och då ville de lära barnen att vara lite lugnare och så. Och då fick de spela lite schack före. Mm. Så schack kan användas på många, många olika sätt. Ja, då. verkligen. Mm. Lite meditativt, lite analytiskt, mm. eh, lite utmanande och, och lite tävlingsinstinkt. Det är en, en fin blandning av egenskaper. Inom eh, finansvärlden är det ju, pratar man ju jättemycket om hur man ska använda datorerna och det finns robotar som handlar och en massa annat. Det finns robotar som, som gör det mesta faktiskt. Ja, verkligen! Ja, tycker du att schacket har blivit bättre eller sämre av datorer? Nivån har ju höjts oerhört. Så egentligen har det blivit något helt, helt fantastiskt och det har det gjort. Då. Men, men det har ju varit, det har inte varit så roligt då när man under en viss tid så var det ju så att då kunde man faktiskt få möta en dator. Och då är det ju den där faserna att ställa sig och, och, och mäta en dator i en schacktävling och så. Den ja, magin tänker jag måste ha försvunnit lite. Ja, absolut. Utan det är ju lite det här att möta en, liksom en människa på, som sitter vid andra, på annat sidan av brädet och så. Så det, det är ju inte alls. Men, men det har ju försvunnit nu där hon är så mycket, mycket bättre. Men datorn har ju ett oerhört hjälpmedel som vi har då. Så man har som istället för får man åka ut själv och så, så har man det som sparringhjälp. Man går, går kollar vissa ställningar och så. Då får man hjälp utav, utav analysmotorn och så där. Och sen, och sen använder vi förstås datorerna som bibliotek och så. Men just det här att det är en jättebra analyshjälp. Mm. I mm. intervjuerna som vi gjorde inför Finansschakt nu så berättade mm. du att du tyckte att Alpha Zero, den, mm. den här datorn, mm. den är väldigt speciell. För du tyckte att den hade intuition. Mm. Mm. Du utvecklade lite du menar med det. Alltså, den, jag har bara sett en del partier, inte sen jättemånga, då, men sättet som den Eh, som den spelade. Det var inte alls så, så som datorer brukar göra. Det var på ett liksom helt, helt annat sätt. Då. och så verkar det nästan lite grann som att den testade motståndaren. Då, att Den gjorde någonting eh, och sen så eh, testade han lite grann, och sen så, när han inte går fel så testade han på ett annat sätt. så Det verkar mer som det var en mänsklig en människa bakom det än en, en dator. Alltså. så att Det visar ju bara på eh, hur, hur långt... Långt igång? Ja. Ja. Verkligen. Precis. Mm. Och, och, och den resan kommer ju vara otroligt intressant att följa framöver. Mm. För Den kommer ju bara utvecklas än mer och med mm. exponentiell fart. Men Pia, stort tack för att du mm. kunde komma hit och dela lite tankar och idéer. Mm. Nu ska jag ju önska er lycka till här på Finansschack 2019. Och Till er som har tittat, hoppas att det har gett er lite mer inspiration att Kanske ta tag i schacken om du ännu inte har börjat eller lagt brädet på hyllan. Så det är det dags att plocka fram det. Tack! Tackar. Och Tack till er som har tittat. Mer om finansschack kommer här framöver. Tack så mycket! Välkomna! Här sitter jag idag tillsammans med Pontus Karlsson. Stormästare och en del av svenska landslaget i schack. Välkommen! Tack, tack! Jag, jag är ju absolut inte en schackspelare, i, i, i verkligen inte i den kaliben, men knappt alls. Jag har spelat schack en del gånger, uh, men jag är supernyfiken på vilka lärdomar man kan ta med sig från schack in i Framförallt kanske finans. Det är därför vi arrangerar den här finansschack 2019. Vi var liksom, eh, top of mind. Vilka lärdomar har schack gett dig som man kan applicera utanför schack? Ja, alltså, Det är jättemycket. Det jättemycket. enklaste är att du får en process för liksom hur du ska tänka. Mm. Det lär du av schack. Alltså Strategi. Det lär du. att För att man ska kunna spela schack på, på framgångsrikt så måste du ha en plan. Det, är, det, är en av våra regler. Att det finns en regel. Det var faktiskt en dansk... Eh, superspelare som heter Bent Larsen som mm. kommer den idén först. Att du måste ha en plan. Det kan tyckas eh, tycka är Intressant att viktigt. Ja. Men det faktiskt var en, en regel som han formulerade. Ja. För att innan eh, hans tid så var det alltid lite så, sådär faktiskt med struktur och så. Mm. Men han, han sa att du måste alltid ha en plan. Var, och en, han sa också att en dålig plan är bättre än ingen plan alls. Ja. Och det stämmer också. i är liksom näringslivet och så här. Att även om din plan var dålig så är det bättre att inte ha någon plan alls och bara köra lite på en pö. Det är ju ja. likadant med investeringar. Om du bytsar lite här, lite där, lite där, lite där utan någon kontroll så kommer du gå i konkurs. Det, exakt. Eller om man ja. investerar i lite aktier som ja. bara har coola namn eller ja. inte någon större bakgrund. Nej, så. Ingen struktur. Jag ja. men, du får välja strategi. Du kanske har strategi eller ja. värdeaktier eller vad du kör. Men du, du behöver ändå ha någon form av strategi. Ja, jag tror det är otroligt viktigt. Ja. Jag tänker också att man inte behöver ha en perfekt strategi, utan bara man har en ja. strategi och sen kan man förfina den längs med vägen. Och Det är precis det. Mm. Just att eh, alltså, En dålig plan är bättre än ingen plan alls. Ja. Och det, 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 det är en riktig schackregel som, som du kan applicera. Absolut. Jättebra. Den har, har du ju, du har, just Förutom den här processen då, liksom, mm. så har du just det där med risktagandet. Det är ju, någonting som, alltså, det är ju samma sak egentligen. Som att, inom finans? Att, ja, just att, att man måste avgöra, risk-aversion. man liksom måste bestämma. Ska jag, ska jag satsa här? För att det är många lägen där man kanske står lite bättre, mm. men eh, turneringsläget spelar ju alltid in på hur du ska spela. Just det. det kan ju hända att oavgjort, Remi, alltså, är tillräckligt bra för turneringsläget. Om jag leder en tävling, mm. då kanske inte jag behöver spela väldigt hårt för att vinna nästa match, utan jag kan spela på oavgjort. För det räcker för mig. Ja. Och det är liksom hela tiden, sitter man där med risk-aversion så kollar man de andra matcherna. Hur kommer det gå? För det påverkar ju också Och Då ser man att ah, men okay, nu ligger jag bra till. Här. Nu håller jag min position. Jag behöver inte göra någonting. Nej, du blir, går över till och att försvara lite? Ja, äh, lite och, och bara hålla så. För då kan det ju vara att motståndaren måste kanske attackera, öppna ja. upp sig och så ta, hämtar man in. Jag tänker lite ur ett så här portföljperspektiv. Man har lite olika typer av investeringar. Några mm. går lite bättre, lite mer aggressiva. Några mm. kan vara lite mer defensiva. Man behöver tänka lite mer helheten. Mm. Inte bara varje enskild. Den är ju viktig att tänka på också. Varje enskild match, varje enskilt drag mm. man kommer göra. Mm. Varje enskild aktie. Men man behöver ha den här helhetstänken. Ja, alltså, vi har ju... Vilken risk vi har... vi... är ens totala risk? Vi har ju alltså... Totala strategier. Turneringsstrategier har vi också. Ja. Det finns ju till exempel när du ska kvalificera dig för, för VM. Då, då är det ju från den europeiska zonen. kvalificerar man sig via ett EM-kval. Alltså i, riktiga EM då. kvalificerar man sig ett, egentligen till VM-cykeln. Om man är bland de ja, 25 till 30 bästa då i det EMet så kvalificerar man sig till VM-cykeln. Och då är det ju många som har en turneringsstrategi. För att du vet att du behöver uppåt ett visst antal poäng. Just det. Och då, om man lägger, ja, de då lägger du en helt strategi. Så att det kan vara till och med att du inte ska... En match... Det finns faktiskt de som, som medvetet då, inte spelar så hårt och bara lägger sig i position för att kunna få ett avgörande parti i sista ronden mm. om de ska gå vidare eller inte. För att då tycker de att det är lättare att liksom klara av sina nerver för det partiet än att göra det hela tiden. Det. För, det, för det kan hända att när du satsar mycket så kanske du förlorar. Och då får du jaga hela turneringen istället. Ah. Istället för att liksom, de har den nivån, de vet att de kan vinna ett par partier i början, ligga på sin position och sen egentligen bevaka. Då. Just det. Och så får de max ett avgörande parti i slutet. Så de har en plan. För ja. Så det finns en hel turneringsplan och det är väldigt likt med en aktieportföljd. Definitivt. Och på tal om nerver... Mm. när man tänker sig och ser en Schackspelare så är de alltid superfokuserade, mm. väldigt metodiska och lugna. Mm. Eh, och, och Jag får känslan av att man har nerver av stål, om man nu har praktiserat. schack under en längre tid en Ja, det har du alltså, du har ju väldigt bra nerver. Ja. Eh, så att, och sen har du Det som du framförallt får det är ju att du får är att eh, du får en process för att hantera tid. så att jag, jag vet till exempel exakt hur lång tid 30 sekunder är, jag vet exakt hur lång tid 5 minuter är. Mm. Jag vet exakt hur långt i tio minuter. Det. Och det gör att jag blir aldrig nervös när en klocka tickar ner. Liksom du säger, om du har ett köpstopp eller ett orderstopp ja. order så, så är det inga problem. När du jag... säger att du vet, jag vet ju också hur långt 30 sekunder mm. är, men du har ju någonstans liksom mentaliserat Jag har en känsla för vad, du, vad jag hinner med. Ja. Alltså jag vet att jag till exempel hinner placera en order till på ja. 30 sekunder. Jag kommer hinna det. Ja. Liksom. Jag vet till exempel att det kommer jag vet exakt om vad jag hinner. Det kommer en nyhet ja. någonstans i marknaden, ja. då vet jag Då vet man liksom på förhand. Så här lång tid tar det för mig att agera. Ja. Bör jag då agera givet att jag vet hur lång tid jag kan ja. agera? Och så, du att... så du får en känsla för hur mycket 10 minuter det är. Ja. Och det är extremt viktigt faktiskt. Bara för att inte bli stressad ja. över ja. händelserna ja. som kommer externt. Exakt. Mm. Och Det, det är ju faktiskt en stor skillnad om man är van vid att se klockan ticka ner. Mm. Om man inte är Ja, men det, det tror jag också är en jätteviktig lärdom. Ja. Det här med historia då. Det känns också som en sån sak att man måste alltid jobba sig framåt i schack. Mm. Det finns ingen anledning att jobba sig bakåt. Det gör du ju sällan överhuvudtaget. Historien är historien. Mm. Det finns ingen anledning att gräma sig över den. Ja. Vi, vi har en regel där till exempel som är väldigt effektiv. Och Det är att man aldrig ska tänka tillbaka. Mm. Så att Du kan aldrig tänka tillbaka på ett gammalt drag. För att det finns ingenting du kan ändra där ändå. Nej. Och Det är ju någonting som vi använder hela tiden i näringslivet. Liksom. Att, och likadant i finans, mm. där du sitter där. Har du gjort en dålig investering, liksom. det är ingen idé att tänka tillbaka på det. Du kan ju givetvis lära dig av det. Det gör vi också hela tiden. Att Vi kollar gamla matcher och så lär vi oss. Det bästa är ju om man lär sig av andras misstag. Ja, och då sin är... egen. Ja. Men också ja. framförallt andras. Framförallt andras, så är det... Det, är, det är ännu då. bättre. Ja. <laughs> så att man lär sig av andras misstag. Så. Ja, men, men sån lyx kanske det inte alltid finns. Då. Ibland måste man också lära sig av sina egna misstag. Då. Ja. Så det ska man göra. Men du ska inte sitta och tänka tillbaka på dem och älta hela tiden. Ja, oh, jag borde ändå ha köpt in där i den teljaxen och, och så vidare. Liksom. Ja. Det, det är helt meningslöst att sitta så. Utan du ska hela tiden kolla framåt, ja. den positionen du har nu. Men man är ju bara människa. Och, och, men det är väl här det kommer in, ja. om man har varit en flitig schackspelare under lång tid. Man är inte duktig på det här från start, utan det mm. handlar ju om att öva sig. Ja, det handlar om att öva sig. För att, det vi gör, När vi spelar tävlingar mm. så har vi alltid flera ronder. Och om jag då skulle sitta och tänka tillbaka på en match jag förlorade tidigt. som vi tar Pia nu till exempel, så förlorade ju hon i rond två då, mot Eva. Och Om hon då ska sitta och tänka på det, då kommer hon spela jättedåligt i rond tre, round fyra, round fem. Då blir det tävlingen förstörd. Så att man kan liksom inte sitta och tänka tillbaka på, på ett dåligt drag någon gång. Det är bara att glömma och, och lösa den positionen som finns nu. Då. Tänk framåt. Ja, tänk framåt. Och Sen har vi också en annan regel som är väldigt viktig. Det är ju att ett hot är dess utförande. Ah, berätta, hur menar du? Ja, det är en regel som vi använder mycket i schack och som är väldigt gångbar i näringslivet. Alltså, om du har två stycken företag och så har du ju då ett företag som är lite... Alltså de är aldrig lika stora i stort sett. Det är alltid någon som är lite större än de andra. Då så kan ju helt enkelt det större bolaget, om det finns en tvist, mm. kan ju lätt gå till ähm, rätten och stämma. Och hota med det. Så stämma det mindre. Mm. Ja, du kan, alltså det smartaste är ju att hota med det. Mm. Det dummaste är ju att gå dit direkt. Just det. För ett hot är alltid särkändes utförande. Och det, Den regeln kommer ju från schack egentligen, att om du har ett schackparti då, så kan man fokusera. Om du har ett hot så kan du alltid... motstånd tvingas ju fokusera alla, alla styrkor mot hotet för att skydda mot det. Och Då har du ju bara en chans då egentligen kan man säga, att utföra det här hotet, men då måste det vara dödligt. Mm. För är det inte dödligt så kommer han parera det. Men det som händer är att man bara väntar med hotet och har kvar det det är att han tvingas flytta över alla styrkor för att parera det här hotet och så uppstår det alltid en blotta någon annanstans som bara kan attackera. För att... mm. Och Det är ju samma i näringslivet. Där, att liksom, om du istället skickar ett advokatbrev eller någonting sånt med att vi kommer stämma er om ni inte mm. agerar, då blir det ofta att det mindre företaget är mycket räddare för att gå till rätten än det större. Och Ingen vill ju gå till rätten. Det är egentligen det det handlar om. För att det kostar bara en massa pengar och du kan aldrig vara hundra på att du vinner. Ja. Att, men I den situationen så kommer det mindre bolaget lägga resurser på att försöka parera det hotet, vilket ja. tar ju resurser från något annat där då ja, det, det, du kan ta konkurrensfördelar. Det, det, det de egentligen kommer göra, det mindre bolaget, är att de kommer ofta försöka få en förlikning. Ja. Och, men då har du ju, slipper du spela ut ditt kort. Men spelar du ut ditt kort, så dels har du inget mer Nej. att komma med. Alltså om du går till rätt, och du inte vinner. Då har du inget mer att komma med. Nej, nej. Men däremot så kommer de vara mer det mindre kommer alltid vara mer rädda för att gå till rätten än de större, ja. för de vet att de har större muskler, kanske har bättre och, ja. Det jag tänker när jag hör det, och liksom för att applicera på finans, mm. så blir det den här att man tänker i olika nivåer mm. och framförallt det du säger att just hotet är starkare än dess utförande. Mm. Det blir ju någonstans en second level thinking. Ja, och, och Det finns ju jättestor relevans av när det kommer till investeringar. Att mm. inte bara tänka eh, nu går det upp, det går upp, mm. utan också fundera över varför ja, det går var, upp och vad exakt, kommer hända Varför det går det upp och vad händer sen? Alltså hur, hur, sen kan man ju alltid titta... Du, visst, du kan alltid kolla lite på eh, hur, liksom hur har det gått tidigare, liknande lägen. Mm. För det gör vi också vi väldigt mycket schack. Att vi kollar tillbaka på gamla matcher, försöker hitta trender, försöker mm. liksom kolla Eh, liksom hur spelade man i den positionen, förr i tiden bäst? Och för det finns många ställningar som är väldigt lika. Så om jag då kan jag lära mig någonting från ett parti som spelades liksom kanske för kanske 20 år sedan och kan se att, ah, i det här läget så gjorde han så. Och så kan jag ta med det i mina egna matcher. När jag kommer i ett liknande läge då, så kan jag göra samma sak. Och det är samma sak i, har du på börsen. Där också. Ja. Du kan se liksom, hur, hur reagerar börsen på en sån nyhet. För, Exakt. För, liksom för lära sig av historien. ja så ofta det, återupprepar den sig. Exakt. Mm. Och det är ju det att, eh, På börsen har du också det att marknaden tenderar att överdriva. Ja. Det är liksom en sån sak också. Så det, det kan du ju, om du vet det, mm. till exempel, ha en knowledgen. Och ha med det i en strategi. Ja. ja. Det är intressant. Det finns ju uppenbarligen väldigt många Egenskaper som man kan jobba upp sig genom att applicera och praktisera schack mm. eh, som man definitivt kan ha med sig eh, både i yrkeslivet låter det som, men också framförallt i sin portfölj gällande sina investeringar. Jo, exakt. Uh, och, och Jag tror att vi skulle kunna prata om det här i all evighet och jag tror att vi får också lite mer chans senare att kanske mm. återkomma och dela ytterligare lite tips. Men det vi egentligen försöker säga är att damma av det där gamla schackbrädet hemma. Se till att börja jobba och börja spela lite mer schack. Och Visst är det aldrig för sent att börja? Nej, nej. Det är alltså alla kan ju spela. Alla det kan spela. Det spelar ingen roll ålder eller någonting. Exakt. Bara för att komma igång och få känslan för de här grundstrategierna mm. som man använder när man spelar schack. Ja, du får en process. Ja. Det är egentligen det du behöver. För en process hur du ska tänka och planera. Verkligen. Ja. Pontus, stort tack för dina tankar och idéer. Hoppas att det har hjälpt dig. Det blir lite mer av mental träning när det kommer till dina investeringar och det är en otroligt viktig del och ibland kanske lite underskattad. Så att det var bra att vi lyfte upp det här ja. under Finanschack 2019. Tack Pontus! Vi kommer se mer av dig i fler klipp här framöver. Tack! Tack så mycket! Välkomna! Vi ska ta och kommentera en av skrällmatcherna här under Finansschack 2019. Pontus, vilken match är det vi ser framför oss? Ja, nej, Här har vi stor ju ja. tyst för att det är ganska fräscht parti tid här och att Pia får stryk. Just det. Det är Pia mot Eva ja, i pips. första ronden. Eh, Rond två här har vi eh, Så förlorade då eh, Pia Kramling mm. mot, som jag hade här innan, eh, hon förlorade då mot Eva Irton som är ja. för sig, från Swedbank då, som också har spelat eh, i landslaget tidigare. Ja. Men eh, det är ju skilda kalibrer ja. på de två. Eh, Pia är ju, har ju varit tillhört världseliten för damer i 40 år mm. och att hon ska förlora då mot en annan dam, det är ju en jätteskräll. Ja. Och jag tänkte att vi ska gå igenom lite dragen som ledde fram till detta, denna förlust. Ja, absolut. Och, så vad var det som hände då? Om du tar oss ja. igenom. Ja, vi kommer in i ett väldigt läge, intressant läge här. Då, vi har, eh, Pia har ju spelat. Eh, Pia är, eh, Pia är svart. svart. Hon har de svarta pjäserna. Hon har ju spelat väldigt okaraktäristiskt. För att hon, har, eh, inte spelat, hon brukar spela väldigt säkert. Ja. Eh, det har hon inte gjort alls här, utan hon, hennes kung vi här uppe. Den är kvar här i mitten mm. och det är väldigt farligt. Eh, och Hon brukar inte slarva med de detaljerna, men det gjorde hon här. Och Det är sånt som kan hända när man spelar blixtschack. Det. det går ju fort. Och Det som hände då att hon blev också aggressiv när hon hamnade i det här läget. Så Hon gick fram en bonde här och det var väldigt obetänkt. Mm. För att Då öppnade hon upp en blotta sen. För det är damdraget kom nu. Eh, och då gör att helt plötsligt så har vi en väldigt svag bonde här nere. Mm. Och då så flyttar de ju över sina resurser här för att försöka skydda. För att Problemet var att den här springan, som ju flyttar som ett L, den är ju på väg här och tar den bonden. Mm. Och det skulle slå sönder hela bondeställningen och även sätta kungen i schack. Just det. Och, det, och så har man också täckning, då, för damen är ju bakom och skyddar. Så det tvingade ju Pia då att gardera den. Just det. Men det öppnar upp en annan blotta. Och Det är ofta så att när du försöker liksom täcka upp tidigare misstag ja, och, så, <laughs> och fortsätter det. Så, så flyttar du över resurser och precis som vi pratade om innan där så attackerar man ju då på andra ställen. Mm. Och då har vi damen här som är väldigt utsatt nu. Den ligger illa till. Och Det gjorde att Pia var tvungen att backa. Mm. Och Nu så har vi ett stort problem och det är att kungen helt plötsligt här nere är oskyddad. Så då kan man gå på den kungen och med en schack här. Så damen hota kungen. Då finns det liksom ingen riktigt bra sätt att lösa problemen på. För att kan flytta kungen i ja. sidled, men... Du kan flytta ut kungen här då, men ja. då har du tornen som kommer och förfölja den här kungen och attackerar den. Mm. Så det kommer, det kommer sluta väldigt illa. Så det gjorde att Pia valde att försöka komma emellan med damen. Mm. För då, det är ofta en bra idé om du hamnar under tryck. Så försöker du bli av med damerna, för damen är den starkaste pjäsen, den som gör mest skada. Ja. Men Eva kom in på en väldigt smart grej. som tog den här eh, hästen. då. För Damerna kan ju alltid gå bakåt också. Och Nu finns det en smart idé här. Och Det är att om Pia tar den här hästen mm. så kommer den damen att flytta upp hit och så sätta schack på kungen och på tornet. Ah. Och då kommer de bli av med tornet. Så det kommer sluta väldigt illa. Ja, det är också en stark spelare man vill bolla. Ja, och eh, så det gjorde att hon var tvungen att försöka hota damen istället. Men då kan hon tänka sig att byta, för nu leder hon med en hel är ah. han här kastade Pia in handduken. Då. För okay. En pjäs är så avgörande i det här stället. Ja, på den nivån. som Eva har ju spelat i landslaget också. Ja. Så att, På den nivån så en PS, det, det är en pjäs alldeles för mycket. Ja. Det är det är som du spelar fotboll. liksom. en fulltal, man mindre. Mot, mot fem personer. Det ja. är liksom ingen chans. Nej. Det är vitalt i, på de här nivåerna. Små misstag kan leda till stora. Ja, nej, men det blir också så. Det, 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 mm. det blir ofta så att eh, litet misstag där i början, så, sen så har du problem hela tiden. Måste du täcka upp. Mm. Täcker du upp, kräver resurser. Det är precis som ett bolag. Ja. Liksom, börjar ni få problem med en avdelning, flyttar det det. resurser, ja. får ni problem överallt. Ja. Allting, hela bolaget läcker och, och får man bo med igen. Ja. Det är så det funkar. Det är otroligt viktig lärdom. Uh, och, och sen fortsättningen på det här blir ju helt enkelt att Eva tar hem segern för den ronden. Ja exakt. Eva vann då och sen så fortsätter ju tävlingen. Då det. har vi återigen den här regeln att man ska aldrig tänka tillbaka. För Pia, Det sämsta Pia kan göra är att tänka tillbaka på den här matchen. Ja. Hon, var... hon är sur där och då. Man får ja. gräma sig någon sekund, men sen är det dags att gå vidare och ta en ny match. Ja. För Spelet är inte slut även om den matchen var slut. Exakt. Uh. Intressant. Otroligt intressant att följa och, och höra hur du tänker och resonerar kring det också. Eh, och framförallt de här strategiska bitarna. Man mm. kan ha med och applicera på andra områden utanför schack. Ja, nej, det finns väldigt mycket som du kan applicera på andra områden. Jag, jag brukar ju föreläsa ja. just för eh, top business schools och eh, företag eh, och även medlemsklubbar, du typ i klubbar och mm. Capital Club. Så just det. Om just alla lärdomar och kopplingen du har. Alltså hur du kan ta med affärstänket. Mm. Schacktänket in i affären. Ja. får se till att prata med Pia och, och lära henne lite efter den här ronden. Ja, hon kan väl egentligen det mesta. Det är mer att hon ska komma ihåg det. Ja, så är det. Det är lätt att göra misstag när det är snabba matcher i blixtschack. Stort tack Pontus och mer kommentarer kommer vi göra här under Finansschack 2019. Tack så mycket! Tack! Välkommen! Här sitter jag med Eva Giretorn från svenska damlandslaget som också här under Finanschack tog hem en match mot Pia. Hur kändes det? kändes ju helt magiskt ja. eftersom Pia är ju hon är helt fantastisk. Hon är ju en av våra svenska stormästare och ja, bästa dam i, ja, i alla fall Norden. Ja. Ja. Ja, så det var väldigt eh, prestigefyllt att få ta hem den. men Jag är lite nyfiken så här, Eva, du är också verksam inom finansbranschen. Yep. Vad har schack betytt för dig? Och vad har Hur det hjälpt dig det? I, i karriären? Har ja. det hjälpt dig någonting eller inte? Alltså jag tror att här saker där man måste använda sin analytiska förmåga och liksom struktur och struktur så vidare. Det hjälper ju mig väldigt mycket. Och Att komma förberedd när man har större projekt och analysera sen efteråt hur gick det vad man kunde man gjort bättre och så vidare. Mm. Den analytiska förmågan, Lite som vi har varit inne och inne pratat en hel del om. Ja, exakt. Just det där att det eh, Du kan ta med dig eh, en process. Liksom. Ja. Att du, har, du vet hur man tänker. Ja. Du vet hur du ska lägga upp strukturerade tankar. Verkligen. Man har en röd tråd, liksom. Och Vad hjälpte det dig inför den här matchen då mot Pia? Det var ju ett bra förarbete, då, uppenbarligen som du har gjort för du tog hem det sen. Alltså det, är, det är skönt att möta någon som är väldigt mycket bättre. För Då har man ingen press. Då har man Nej. även den psykologiska fördelen att bara köra. Ja. Alltså det är ingen som förväntar sig att man ska ta poäng. när man möter en sån stark spelare. Ja. Så Det är en psykologisk aspekt också. Vad var din reflektion från den matchen? Pontus? Nej, Eva spelar väldigt friskt och Pia är egentligen väldigt riskabelt vilket är väldigt otypiskt Pia, för hon brukar spela väldigt, väldigt säkert. Mm. Men det som är som med blixtschack. Det går så fort. så att mm. Ibland hinner du inte ta dina vanliga beslut, Så du måste bara göra någonting. Ja. Pia gillar ju att sitta och grubbla väldigt mycket och spela stabilt och så i långpartier. Just det här blixt tror jag inte är riktigt hennes grej. Hon gillar att fundera längre. Och sitta och korta in sig. och ja. Och det hinner du inte. När så, det är så kort om tid, när om det det som du har då, då måste man ta beslut. Orderstopp. Och... Måste lägga order, när är det kört. Ja, och, och då, ibland blir det ju fel. Ja. Uh, och, och så är det. Det är ju name of the game. Ja. Uh, men det var ändå kul att se uh, Se din vinst där och ja. uh, också kul att höra dina tankar om schack och vad det har hjälpt dig. Ja. Uh, och Det här kommer vi fortsätta prata en hel del mer om, vad just schack kan bidra i både karriär men också i personliga sammanhang. Stort tack Eva att du tack kunde komma Stort tack och lycka till i restaurangtävlingen. Ja, okay. Verkligen. Lycka till. <laughs> tack så mycket. Hjärtligt välkomna. Vi ska prata schack som ett läroämne. Och med oss har vi ju Vladimir Poli ja. från Vitryssland ursprungligen, men har varit här i Sverige ett tag nu. och Schack är ju otroligt eh, populärt i hela Sovjetområden historiskt sett. Men, men berätta gärna lite bakgrunden och varför du är en schacklärare idag. Oh, det hände så här. Så, uh, när jag började spela schack det var riktigt ganska sent. Jag var tio år gammal. Nu kan du säga att jag var pensionär. i så, uh, det var, De började med fyra-tre och så. På den tiden var det okej, det var, okay, var inga datorer. Uh, jag började sen. Och sen uh, På årskurs åtta fick mm. jag uh, kandidatmaster. Det var ungefär 2200 i ranking nu. Jönfors, och det var, som alla säger att oh, han är en stor talang och han måste satsa. Då bestämde jag bli en att uh, bli mm. uh, Jag hade riktigt tur. Så vi har några universitet har schackutbildning. Det var i Moskva, det var i Minsk, det var i Lvov, Tjeljabinsk och det var några till. Alltså en, och ja. en Så det var institut på den tiden. Och det är som som ja. och samma. Och för mig var det klart så Jag glömde allt från min hemstad Gomel och åkte till Minsk att bli schacklärare eller schacktränare. Ja. Jag kan lägga lite till. Det var Judith, förlåt, Susan Polgar, eller Josia Polgar som det var på den tiden. Hon också studerade också där. Ah. Och det var Gelfand också, studerade där. och Elias Mirin var där. Så det var en jättekänd plats. Så, och plats. Ja, det var en ren Men, inkubator. Och hur lång utbildning är det? För att faktiskt bli en schacklärare? Det är det man utbildar sig till? Ja, det var, äntligen, så om du jämför med Sverige, du kan säga, kanske Gymnastikhögskolan, Det är liknande. Det var inte var bara schack. Vi har alla nämnde fysiologi, chemistry, ja. alla sporter. Och jag kan bli gympalärare också. Mm. Så det var fyra års utbildning. Och efter jag får, med alla MVG, då får jag får mitt MVG får jag chansen att fortsätta vidare och får jättefina till att fortsätta i Moskva. Ja. Så det var lite mer i Moskva. Ah, okay. Så det var totalt sex år utbildning. Var det helt otroligt. Wow. Jag kan tänka utbildning. Att bli en proffs uh, det var sex års utbildning. Ja. Och hur såg resan ut sen över till Sverige? Oj, det var en uh, ren slump. Så det var en lång historia. Och, uh, första gången jag träffade första svensk det var 1991. Mm. Och det var i Budapest. Budapest Spring Festival. I första runda jag mötte jag en svensk kille som heter Mats Onander. Vi har lite turbulenta partier, så, och efter vi började prata med varandra började kompisar och de bjuder mig till Sverige i äh, Täby Open, det var 20 jubileumturnering. Och Det var min första äh, du kan säga resa till Sverige. Och sen vi var vi kompisar. Jag var ordförande i Vitryska schackförbund i sex år. Och vi växer upp kontakter. så det var Alla barn som spelade schackfiren här i Sverige kom till Vitryssland. Äh, klassen som vinner Vitryssland. Chack fyran. det var jag som startade det projektet i Vitryssland. Jag lånade idéer från Sverige, helt klart. så det var Sverige var bäst. Då vi kommer hit med hela klassen från Vitryssland, så börjar det bli kontakter. Och Sen uh, plötsligt jag slutade bli arförande i Vitryssland. Så, tre terminer, det var okej. Okay, och jag tänkte varför inte börja något på ja. nytt? Som en schackspelare räknar två, tre steg framme. Ja. Jag vill inte gå ner, jag vill gå upp. Ja. Då jag flyttade till Sverige och fick och främst som schacklärare på Engelska skolan i Och Där jobbade jag i tolv år. Och då, och nu pratar vi typ eh, tidigt, eh, 2002. tidigt... 2002. Okay. Ja. Wow, vilken spännande resa! Och, och kul också <laughs> att höra hur du applicerar schackstrategin på även din egna karriärsval. För, för det är ju det du lär ut – schack. Mm. och, och lär ut de här strategierna som ingår i schack? Ja, då jag kan säga så. Tidigare, när jag kom hit till Sverige, jag tänkte helt annorlunda. Min mål var bara att utveckla talanger och göra championer. Ja, Det var vad jag tänkte. Du måste vinna. Så, och det var gamla sovjetiska som du har alla... Vi måste bli bästa, bästa, bästa. Så Det ligger i bagaget. Därför Om du spelar schack bra har hela världen öppnat för dig. Du kan resa utomlands. Och så. Om jag har ingen schack, har jag ingen möjlighet att resa ut. På den tiden. Så det var som iron Wall, så det var, och så där. Till exempel, i 89 fick jag fått inte chansen att åka till Bulgarien. Nej, visst det var så. Och, och senare det öppnade och så, det blir chans. Efter, att, efter första... Du reser ut och det är första landet som är Sverige. Det är love forever. Ja. <laughs> så det är gamla tiden. Nej, och, och Det är ja, fantastiskt också, en och, fantastisk och, historia. Och, och jag säger nu, uh, schack... Du, du behöver inte bli mästare. Bra om du vill och satsa. Och Schack hjälper dig i vanliga livet. Mm. Du löser en schackstrategi. Du kan räkna två, tre, fyra drag framme. Och uh, Sen du blir du en bra ekonom, en bra bankman eller ekonomi. jobbar med ekonomi eller något annat. Så Schack uh, hjälper i alla lev lev levnadsgrenar. Uh, mm. uh, Ja, men för, för de här liksom, Strategierna man får lära sig, den mentala inställningen kan man ju definitivt ta med sig, även om man nu inte vill bli största mästaren. Ja, det första grejen vill att ut barnen i schack. Ja. Rör det fort. Taget, target, taget, slaget, slaget. Det låter ganska konstigt, och det är kul på svenska. Så jag bara, så, det att betyder? Betyder, Om du rör en pjäs, måste du gå med den. PS. Och Om du äh, extrapolerar det på äh, riktigt då det... Ta ansvar för vad du gör. Du gör det. Tänk innan du gör. Think before you do it. Mm. Oh, don't do it until you see it. Ja. Det var på engelska. Så, och, äh, barnen kommer och de kommer. Tänk innan. Aha. Så innan. Ibland jag säger jag att de måste sitta på handen och sen mm. gör din drag, kommer det det, ta ut handen och gör det på bredden så Det är fantastiskt. Så bara rör sig riktiga äh, livets äh, grejer. Ja. Ta ansvar för vad de gör. och Det jag tror jag krävs jättemycket i Sverige. Ja. Otroligt. Jättebra lärdom. Har du, Pontus, någon lärare historiskt sett som har hjälpt dig mycket i, i ditt äh, schackutvecklande? Faktiskt. Lite roligt att äh, Vladimir har studerat med en av äh, äh, mina coacher, ja. Eugénie Agrest. Uh, de var kurskamrater ett tag, mm. uh, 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 också på den här schackutbildningen. Vi spelade i uh, samma lag, i Ryssland. Så de var kurskamrater då i den här mm. schackutbildningen också. Sen Elgirien har en liknande historia då, som Vladimir. Han kom till Sverige mm. och jobbar nu på Management Partners, uh, här, både här i Stockholm och i Malmö. Mm. Uh, han är konsult där. Han, uh, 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 han, han har lärt mig väldigt mycket schack. Uh, uh, då. Så att han lärde mig många grejer faktiskt från den ryska skolan. Då liksom för att, när du kom fram i Sverige, så vi, vi fick en ingen skolning. Det var ju liksom ingen. Nej. <laughs> bara lite huller om buller. Liksom, ja, men, det var, var verkligen ingen strategi överhuvudtaget. <laughs> ska... jag, jag kommer ihåg kanske på dominer så vi var på en fest hos Stefan. Sånt kan du inte säga i tv. Vi pratade om lite schack. Jag säger det är en enkel grej, det heter reserverat fribonde. Och det sitter två stormaster och säger ”Vad är det för något? Ja. Och Jag måste förklara vad är det betyder. Det, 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 Två stormaster som inte kan grejer på de skolan. Det är faktiskt sann san, san historia. Och ja. Det är två stycken, är en god vän till mig. Då. Ja. Vi sitter där två stycken svenska landslagsspelare. Mm. Vladimir är liksom inte aktiv spelare då. Men han är ju... Han har till, skillnad är till, skillnad. Till, till skillnad mot oss... Så har han, ju, han är både internationell mästare, vilket är snäppet under, stormästare. Mm. Men han har också en universitetsutbildning, vilket inte vi har. Nej. Så att vissa grejer kan han bättre än oss. Ja. Faktiskt och, och då, då sa han en grej, då, så och vi satt liksom som två fån. Jag har aldrig hört uttrycket någonsin. Mm. <laughs> <laughs> och, det? Ja, det, och Det är lite som om någon skulle rabbla... Jag med, du har Erik Penser till exempel. Ja. Eller någonting som, så kommer det in en student och, och rabblar någon formel som liksom, Erik aldrig någonsin... Han har inte heller någon utbildning. Då. Ja, ja, exakt. Men han har liksom arbetat sig till allting. Så det kan man jämföra lite samma sak. Ja, men, och man måste inte ha kunskapen, man kan ändå förstå ja, det så att säga. Ja, exakt. Och du kan också få, få kunskapen via, via jobb också. Liksom. Ja, för, det, exakt. för att det var ju till exempel om du har Erik där, så var det ju vad han gjorde. Liksom. Att han, han gick ju aldrig på något, alltså någon ekonomutbildning eller ja, något ja. sånt. men han lärde sig. Blivit learn by doing. Liksom. Otroligt framgångsrik. Ja, exakt. Uh, äh, men det är en Jättehärlig historia och Vladimir, jättekul att höra din resa genom det här. Uh, och i, nu är du ju verksam som en schacklärare uh, för att ja. liksom, uh, skola in nästa generations stormästare. Jag kan se, det ser lite Kul. Det var Några säger, uh, det var en massa föräldrar som frågade. Jag har ungefär 300 barn nu, tio skolor som vi driver verksamhet i Fyra springare. Från början det var 4 det fyra var, skolor. Varje skola var en springare, så det var i namnet. Nu ska vi byta kanske till 10 springare. Och vi växer upp, växer upp. Ja, det var Då får ni byta säger, varje år. Ja, <laughs> uh, uh, det var mera och mera skolor kommer. Och de frågade föräldrar, Vladimir, varför du är så bra på den grejen? Det var fantastiskt. jag sa, ursäkta, jag kan inte göra ingenting annat. <laughs> Så, jag var utbildad Enträgen. på det säger. Ja. Ja, exakt. Men, Så lärdomen är ju verkligen uh, hårt arbete lönar sig. Uh, ja, Idogt arbete. Ja. Och, och Det är ju en sån grej som schackspelare är väldigt duktiga på. Man övar mycket, man är disciplinerad. Och Det är ju en sån uh, egenskap som man definitivt också kan ha med sig utanför schacket. Ja, just det. Vladimir sa att, att ta ansvar. Du måste ta ansvar för din handlingar. Ja. Rör dig fört, som vi säger i schack. Alltså, ja. Har du rört någonting... Och det är ju samma sak om du har ett handslag. till exempel. Har, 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 har vi skakat hand ska över göra. en affär? Ja, ja, så jobb. måste du respektera den affären. Du kan liksom inte ändra och hålla på... Ja, men jag tyckte att vi sänker priset med 20 ja. miljoner. Det liksom funkar inte. Jättebra. Ja. Det, det är så livets skola. Ja. Vladimir, stort ja. tack för att du kunde komma hit tack. och dela dina tankar. Tack. Och hoppas att det har gett er också lite nya insikter. Uh, tack än en gång för att ni kollar in här under Finansschack 2019. Och, uh, nu säger vi väl tack för oss och uh, hoppas att det går bra för dem där ute i tävlingen. Tack så mycket tack. Välkomna! Vi sitter här under Finansschack 2019 med en av grundarna och medarrangörerna, Johan Elmqvist. Du är till vardags verksam på Didney Gerg, fondbolaget. Och tillsammans med Finwire och Nordnet arrangerar vi ju det här Finansschack 2019. Mm. Varför gör vi det? Varför sitter jag och Pontus här och pratar och varför är det här så intressant? Det finns ett personligt intresse anar jag. Ja. Me, me, mellan ålder 7 till 14, 15 spelar jag jättemycket jätte schack. Oerhört engagerad. Reste, spelar i lag, eh, spelar i klubb, i Passanten och så vidare. Och Det här schacket är ju mycket, mycket mer djupt rotat i mig själv än vad jag riktigt inser. Och så För något år sedan så började jag dela schackproblem på Twitter. Så kommer Fredrik Hansson från Finnwire fram till mig på aktiespararträff nere i Göteborg och säger ”Vi måste göra något av det här. Vi gör en schackturnering och Fredriks idé där i Göteborg för kanske två och ett halvt år sedan så tänkte jag ja, men vi gör en liten schackturnering. Det har ju blivit mycket, mycket större. Det här är ju mm. otroligt kul. Syftet var ju de, dels att göra en turnering, det var ju det rena, men Fredrik och jag tycker ju båda att schack syns alldeles för lite i Sverige. Så det finns ju ett större syfte i att få publicitet, mm. att schack är spännande. Eh, jag tror ju för unga att spela schack Superbra. Bra för studieresultaten. Du lär dig koncentrera, analysera. Speciellt i tider av man sitter med online-spel och blir helt beroende av att sitta framför skärmen. Spela ett blixtparti i schack i tio minuter. Och vara liksom I verkligheten. Intensivt, ja. Mycket ja. intensivt. Om du inte är där så kommer du förlora. Du måste vara inne i partiet. Även när den andra tänker så måste du sitta för du har så lite tid på dig. Ja. Du måste vara helt fokuserad. Och Hur har det hjälpt dig i din karriär då? Just mm, schackandet från 7 jag, till 14. Jag borde nog ha fortsatt att spela. Ja, <laughs> ja det är också en reflektion. Ja. Eh, är det tundra fonder som vi inte ska sätta? Nej, men, nej, men en, om jag tänker... Det är lite halvflummigt, men eh, jag tror att det har hjälpt mig ja. i, i att koncentrera mig. Ja. Jag hade det ganska enkelt i skolan. Eh, det, schacket är rätt krävande. när Man spelar långpartier tre, fyra timmar och sitta och spela. Det hade jag glädje av i studierna. Och Det gick ganska lätt. Sen slutade jag spela schack. Universitetsstudierna mm. hade kanske gått lättare om jag hade fått spela schack. Jag vet inte. Ja. Fick du börja, fick du börja kämpa helt enkelt? Ja. <laughs> Okej, okay, då har vi det. Sluta ja. aldrig spela schack. Nej. För Bör, börja gärna också. Börja gärna och sen sluta aldrig. <laughs> Exakt. Nej. Och, och Det är lite kul med det här med finansschack, för det är folk som hör av sig till mig som säger så här lite Twitter-profiler som har börjat spela schack efter att de har sett schackproblemen och så vidare. Sådana som jag själv, som har spelat och som har börjat spela. Laddar ner en schackapp och, schacka och börjar spela. Och Det låter ju lite ambitiöst från min och Fredriks sida men det är ju det här vi har velat, att folk ska börja spela schack. Mm. Man får så mycket av det. Egenskaperna, ja. det liksom sättet man spelar på kan ju appliceras även utanför. Sen, sen har ju nivån på det här blivit mycket, mycket högre än vad jag och Fredrik kunde drömma om. Och Det är ju mycket tack vare Pontus och hans nätverk. Mm. Att vi fick den nivån vi hade redan förra året. De bästa mm. i grupp A förra året var ju riktigt, riktigt bra. Mm. Och så är det ju. Jag hör ryktesvis nu att det är ännu bättre nivå i år på spelarna. Och det är ju jättekul. Och det är ju tack vare Pontus och andra som är inne i schacket som har de kontakterna. Mm. Och då blir det ju roligare om turneringen håller väldigt, väldigt hög nivå så blir det ju ännu roligare. Jag tror det är lite blygsam där också för att jag tror att själva konceptet, själva idén är så pass bra så att för om jag jämför där så första året till exempel så var vi tvungna att informera folk om det. Andra året så ringer folk mig och dig och så vidare och frågar när är det? Det <laughs> så finns en reservlista. Ja, ja, ja. Det är som nattklubbarna. Absolut. Det är Stureplan liksom. Det är... ja. <laughs> vi, vi hade kunnat varit många fler idag, så är det. Så att vi, vi har ju slutat att pusha för anmälningslistan, för jag hade en reservlista. Så att, eh, Nordnet får bygga ut. Lättare. Vi får bygga ut, eller så får vi om något år hyra Globen. Ja. Se om vi kan fylla ja. ut det där. Det var en på Twitter <laughs> som sa det. Det blir Globen sen. Det blir Globen. Ja. Men, men eh, när man pratar med de här som är deltagande här. Det är en solig lördag. Eh, Glädjen är på högsta nivå. Och de får sitta här och man märker liksom paus, eller i pauserna, det är mycket prat, de gillar att mingla och sen så fort man kör igång så tystnar liksom hela rummet. Och koncentrationen blir maximal. Mm. Och det är otroligt häftigt att följa. Eh, och, och det känns spontant som att de är jättenöjda med det här. Eh, det är kul för de som kanske följer eh, bräderna online och, och får vara del av det här communityt som det ändå blir kring mm. Finansschack. Ja, det är ju, det är ju nätverkande. Ja. Det, är det, också. Liksom, det är många som är här bara för alla ja. har Schack är ja. lite kul och sen så liksom nät, får man ja. nya kontakter. Verksamma inom finans ja. eller liksom träffa på varandra Exakt. i andra sammanhang. Exakt. Och jag menar, Det är ju många bolag som gör saker ihop. Mm. Så att det är, det... Otroligt schackintresse. Lunchpausen var ju ganska lång. Mm. Några tycker då att den är så lång så att så fort de har ätit så satt de och spelade. Så det pågick ju ganska många partier mm. ja. mellan kvalspelet och gruppspelet. Ah. För att det blev för lång paus, och så satte man och spelade schack igen. Sen är det ju ja, ett bra sätt för att vi har en regel i schack att du alltid måste hälsa på din motståndare. Så inför varje match här så hälsar ju folk på varandra och mm. säger sitt namn. Så det gör att det är liksom en form av speed dating egentligen. Ja, artighet och speed dating. <laughs> ja, men Det är jättebra. Exakt. Och mm. ålderslöst. Ja. Jag, spelar, jag spelar ju nu i... Med, medan ett, um, ronderna gick så spelar jag mot en sjuåring. Han har spelat i två år. Det var ju riktigt tufft parti. Och, och min pappa som är ja, 75. Det spelar ju liksom ingen roll. Schack kan ju spela oavsett hur gammal där. är. Bara du håller igång. Mm. Um, då, ja, jättebra. Ja. Jättekul att se. Jättekul att det här faktiskt blir av. Andra året av Finansschack. Och uh, fler år kommer det nog helt enkelt bli. Ja, vad planerar ni där egentligen för nästa år? Vad är nästa steg? Det har, gått och ganska fort. Och... <laughs> det har gått ganska fort. Så Fredrik och jag, eh, nu har vi fått mycket mer publicitet än förra året. Det är jättestor skillnad. Så vad vi kan göra av det här nästa år, det är att vi får ju sätta oss efteråt och fundera. Mm. Eh, jag tror ju att man skulle kunna ha över hundra deltagare. Så stort mm. är intresset. Mm. Eh, så försöka göra lite större. Men även kring struktur och så vidare. Nu kommer ju maten nästan en timme för sent idag, men det löste sig. Men, ja, det är alltid lite sådana bitar. Men det kan väl vara en jättebra sak att skicka med till er tittare också. Har ni idéer på hur vi kan utveckla det här konceptet så hör av er till antingen Johan eller Fredrik Hansson på Finnwire. Och... till kontot är öppet. Exakt. Ja. Och, och hjälp, hjälp oss dela finansschack så att fler får upp ögonen och intresset för schack. Uh, man kan spela hur mycket eller hur lite man vill. Johan, stort tack för att du kunde komma hit. Tack ska ni ha. Och uh, tack för att ni arrangerar Finansschack. Uh, till er lyssnare, uh, damma av brädet där hemma och börja spela. Hjärtligt välkomna! Här sitter vi just nu med Anders Wengholm, en av grundarna till Spiltanfonder och Pelaro Fonder. Ja, eller ja det hette Spiltan och Pelaro Fonder tillsammans från början. Just Det Och det är lite ett välbekant fondnamn för våra tittare oftast. Men innan vi ska hoppa in på den historien, så är jag ju lite nyfiken på när hittade du Schack? Ja, måste det måste ha 1967, 68 kanske någonstans. Jag kommer inte ihåg så noga. Och hur gammal... just, det då, ja. Ja, just det, då ja. Och när är ni födda? <laughs> <Ja, exakt. laughs> Men hur gammal var du då? Ja, jag var väl en 8, 78 år. Jag var väldigt intresserad av historia jag är fortfarande då mm. och läste mycket om Hannibal och korståg och indianer och cowboys och krigare. Alltså. Så fick jag reda på att det fanns ett spel jag kunde få bli med min egen general och Det var det som var grejen och det, jag fastnade för det med en gång och tyckte det var väldigt roligt att spela väldigt mycket. Men alltså, ja, fast jag var ur didakt på den tiden så fanns det inte så mycket, man fick lära sig från egna böcker och allting, men på den vägen är det. Så jag var lite före Fischer-vågen. Mm. Sen hade jag tur, kan man säga, jag var, kom. sen kom ju Fischer då 72 med den här fantastiska matchen mot Spassky då och så vidare och sen så var ju 70-talet ett stort decennium med schack. Sen, sen jag har jag aldrig lagt av med schack men sen övertrappade jag med det från början på 80 till Ja, 2010 kanske, sen de senaste tio åren har jag spelat ganska mycket. Ja. Igen. Blev du biten då av Fischer? Var det då, då som du verkligen fastnade? Nej, jag fastnade innan dess. Jag kommer ihåg matchen innan dess, Spasski. Petro-Jean. Spasski gjorde ett offer på i dess, dess, Baski, Chans, Baski, med H8, en match. Ett, ett, ett drag. Det var här fantastiska grejer. Så att, ja, jag, var väldigt, jag blev väldigt biten med en gång. Det var djup kärlek från första draget. Alltså. Ja. Det är ju fantastiskt ja. att höra. Och Hur har det sedan då använts i din karriär? Ja, men jag ser det mer grundat spiltan fonder och pelagofonder. Ja, alltså det är klart att man, det finns vissa... Alltså schacket är fantastiskt verk tycker jag om att man ska ta skolverk. Som jag inte håller jag på med mycket nu också. Men för mig själv personligen då, så har jag reflekterat mycket över det. Och, men man kan... Ja, jag kan hålla på hur mycket tid har vi. Alltså, jag kan hålla på hur länge som helst egentligen. Men vi kan bara ta ett, jag kan picka på två grejer då. Va? Dels det här med att de bästa spelarna är fullständigt objektiv eller senera objektivitet som går att gå. De vet exakt hur hårt de ska spela ställningen. Alltså objektiv, inte låta lura sig själva. De hoppas inte på någonting. De tror inte att jag kanske i Det och Det är samma som i tennis. Alltså de, om du tar Nadal, hur hårt ska han slå på bollen så den går över nätet men inte går ut? Det är samma sak för en schackspelare. Och det här att försöka få objektiviteten. att att, att säga att det här är för bra för att vara sant, det här, det här kan inte mm. hända. Alltså sådana grejer. Det med. För Man blir brutalt bestraffad om man överskattar sin ställning. Mm. På samma sätt som det är farligt att underskatta den också, för då bjuder du in motståndaren i matchen många gånger. Så att, och det är det, ju skickligare man är, desto färre misstag gör man, desto mer objektiv är man, enligt min mening. Då. Mm. Sen har man också det här med, att lite grann på det temat, det, är då det här att man sitter och väntar på ett drag. Jag, jag räknar ut och sa till någon jag har, jag har nog väntat på fyra miljoner drag. <laughs> ungefär. Ja, man räknar mellan blixtar och allting. Sånt där, ja. jag, Patry, det, det har du gjort också. Fyra, fem miljoner drag har du väntat på. Men du sitter aldrig och väntar på att någon ska göra ett misstag. Du förhåller dig alltid till att motparten gör sitt bästa. Mm. och, eller, eh, och vad heter det? Då, vad heter det, så man betraktar man alltid någon att inte hoppas och tro på någonting. Utan det... liksom objektiviteten, ja. att veta sina styrkor och svagheter ja, ja, ja. och, konsekven... och sen jobba på ja, Och så konsekvenser också, va? att mm. varje drag har sin konsekvens. Gör detta så sätter jag igång det här. Gör detta så sätter jag igång det här. Så, så tänker ju en schackspelare hela ja. tiden. Alltså, mm. Det är likadant när du är näringslivet. Ja, du tänker hela tiden att om, om vi till exempel lägger det här budet, mm. då kommer de att tänka så. Mm. Ja och det kommer resultera i det här eller det här scenariot. Mm. Vad gör vi då? Mm. Och Sen räknar man sannolikhet och på det. Vad är och så räknar man sannolikhet på det. Mm. Och Sen så kommer man fram till någonting. Ja. Det är, det är så, mm. så. Jag är helt men, säker på nej, att Anders tänker så. Ja. Ja, men det är så så det, tänker ja. vi som schackspelare. Ja, alltså drastiskt exempel som jag brukar ta på överskattning Det var ju till exempel när USA kliver in i vad är det nu Irak eller Iran eller vad det nu var. Och Så, ja, så trodde de att de skulle bli välkomnade. Ja. Det, blir det blir de inte. De överskattar. <laughs> Sin ställning. Ohyggligt! De är duktiga på det. De är duktiga på det, va? Och då får betala priset, och resten av världen de får betala priset också. för för det. Bara för att de här, hade Bush eller Clinton var schackspelare, och Obama var schackspelare. Hade de suttit och bestämt det, så tror jag inte det hade blivit lika allvarligt. Men nu satt Bush där, och han spelade inte schack. <här> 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 och jag är säker på att Trump, Trump spelar definitivt inte schack. Nej. <här> Anders, det är ju fantastiskt. Schack ja. kan ju till och med förhindra världskrig. Nästan. Ja, det kan det. <här> <här> Exakt. Så bra ingen, det finns ingen i det här rummet som spelar den här tävlingen som vi arrangerar här med Dino Gegga och Giga, alla, alla andra. Ingen här inne skulle starta ett krig. Nej. För de, är schack, de, vet om, de kan inte bedöma konsekvenserna och då avstår man från det draget. Ja. Exakt. Så är det. Ja, men det... Är det bättre <här> Om man nu har den här krigslusten, då <här> ja. är det bättre som en ung Anders Tänk att man kan bli sin egna general på schackbrädet så är det. och leva ut slagkamperna där. där. Så får det där. Bra. Och sen är det fredligt ja. överallt. Sen går man hem och är lite sur på sig själv. <laughs> man tar sig en öl och kommer ja. över det till nästa dag. Eller något sånt där. Anders, fantastisk Stopp. rolig historia. Och Kul ja. att ha med dig här och, och önskar dig all lycka till här i tävlingen under Finansschack 2019. Ja. ja, Jag kommer behöva det, ser så ut Tack. Ja. Tack så mycket. Där har vi en vinnare för Finanschack 2019 och han har vi med oss här. Oscar von Bar, ekonomireporter på Fastighetsnytt. Det stämmer. Och Det första jag får säga är ju grattis. Ja, tack så mycket. Och Den eh, vanliga frågan då. Hur känns det så här efter? För vi har verkligen precis... av, Matchen är avgjord alldeles nyligen och vi har precis plockat in det här. Är det fortfarande lite nerver kvar? Eh, nej, jag är väl lite uppe i varv sådär. Kan man ja. Säga. Ja, nej, men det känns väldigt bra. Det känns väldigt bra ja, till och med. Det gick överraskande bra idag. Ja, ja. Rakt igenom eller vad är reflektionen från ja, dagen? Ja, det gick bra hela tiden. Jag hade lite tur i ett par partier i början, men sen så när jag kom in i det så vann jag ju nio partier av tio och så, NMI, så det var Överraskande bra. Ja. ja, Då får man vara väldigt nöjd efter en det, sån här dag. Ja precis. Nej, det är många tuffa motståndare. Oavsett vad som har hänt så blir det ett trevligt reportage nu i tidningen. <laughs> ja. <laughs> Efter. Precis. Det, kommer liksom. det blir väldigt trevligt i helgen nu. På måndag. Ja. Det blir en jättebra solskenshistoria oavsett vad som har hänt. Ja. Mm. Ja, är eh, nu är ju finanschack 2019 över eh, och det har varit en solig lördag och humöret på topp. Eh, och Pontus, vad är dina reflektioner från en sån här dag? Det har varit eh, tufft spel och blandade ja. nivåer. Ja, det kan man säga. Alltså, I och med att det är väldigt blandade spelare så är det ju, kvaliteten på är ju väldigt olika. Jag mm. Men Oskar och de i toppen har, det är ju jättebra spelare. Mm. Uh, Oskar kom in i streak helt enkelt, så har bara rullat på. Mm. Som man säger. Eller ser som, mm. som han säger, lite flyt i vissa lägen. Är något parti där Pia hade till exempel ett bra drag senare, hon kunde ta tillbaka bonden. Ja, okay. vi men, se, men... Exakt, jag tänkte att Vi ska hoppa in på ja. den här avgörande matchen mellan dig och Pia, men innan så är jag lite nyfiken på hur, när hittade du schack och hur länge har det varit med dig? Eh, jag tror att jag började inte se mig för schack i V-matchen mellan Kaspar och Karpov 1990 ungefär. De ja. spelade någon match i New York och Lyon. Kasparov höll på att offra damen och hade sig. Jag blev väldigt fascinerad av hans spel. Mm. Och Det är typiskt. Så ja. liksom alla pratar om sin match för den generationen. Liksom. Anders var inne på någon Fischer och Spasskij och så vidare. Ja. Och liksom Oskar som är född lite senare, då, då är det liksom Karpo ja. Så Alla har sin match. Likadant kommer folk babla om Karlsson sen senare. När man såg dem. Ja. Ja, härligt! Och Verkligen stort grattis till vinsten. Och Jag tänker att vi ska kika på just den vinsten. Och Pontus, du får ge dina kommentarer och reflektioner från den här matchen. Ja, exakt. Vi ska kolla lite kort på Oscars partier. Och Det är bra att vi har Oscar här också. kan han berätta lite hur han... Jag tänkte i något läge. Här. Men jag tror att han var ganska nöjd med öppningen. Ja, framförallt efter hennes nästa drag. Här, det, ja, för det här, här, här jag ett... var ju fortfarande lite osäker på om hon skulle kunna få lite press eller inte. Ja. Men... Ja, det här draget som hon gjorde här, eh, efter ska han hotade i damen då. Mm. Så att läpan, du, får, du får liksom ett hot på, på damen här ute. Och Jag hade gått till B3 med den damen. Precis, det hade, man... det, det hade Pia också gjort om hon hade, ja, om hon hade haft mer tid. Ah. tror jag. Ah, uh, okay. Så när hon gick hit, det var en liten missräkning. För då kunde också byta den här damen och plocka den här bonden. Och Det satte egentligen tonen för resten av partiet. Mm. För att, eh, det är som vi pratade om innan där, vi såg att vi gav upp i ett läge när hon mm. satte bort en pjäs och tappade en pjäs mot Eva. Då var det hon de förlorade på. Så gav man upp redan utan att fortsätta spelet. Men det är som att ju högre upp det kommer liksom Små grejer som en bonde. Det, är, det, är väldigt, det kan vara avgörande. Väldigt, ja, det, det är väldigt stort. Ja. Av... Visste du redan vid det här läget att nu, nu har jag ju övertaget givetvis, men kände du lite segervittring? Nej, segervittring är att jag i. Jag är en väldigt bra spelare, och sådär, men det är klart att jag känner att nu borde jag inte förlora i alla fall. Det känns ja. mer ganska safe när man har en bonde och kan man försöka spela på vinst ja. utan någon risk. Här har vi ett annat läge då, när Pia egentligen kunde gått direkt på remi. här. Um, och det var det här läget som, som hon egentligen missade och det hade hon hundra procent sett om det hade varit mer tid. Ja. För i blixtschack blir partierna lite sämre eftersom man har så lite tid så man måste ha snabba beslut. Ja. Här kunde hon gått med löparen och den här löparen kunde faktiskt gått hit. Men hur, jag har ju löpare C6. Ja, så så tornet då, ja just det. Ja, precis, det blir avbyten allting. Så att hon kunde, kunde gått med löparen hit. För att om du tar den med bonden då så kommer det här tornet ta tornet bakom. Ja, precis. Jag var då rädd för, då, då och... kunde hon få tillbaka bonden och då hade hon inte förlorat. Ah. Men eh, eftersom det inte var någon tid så missade hon det och sen så fortsatte de ett tag. Och här någonstans blev hon för nervös och började tappa konceptet lite så att Oskar lyckades manövrera fram lite grepp På slutet har hon tappat ja. kontroll totalt. Ja. Och, och När hon förlorar på tid i den här ställningen som kom fram sen här då... Eh, här har hon hamnat i dragtvång. Uh, vi säger att det är något roligt mm. också. Du säger att Inget drag du gör är bra. Det kan man hamna i mm. näringslivet också. Ja. <laughs> du kan hamna i ett läge där inget i du gör, så är det inte bra, då gäller det att hitta det minst dåliga. Men mm. i det här fallet lyckades Pia hon lyckas inte lösa problemen, så hon förlorade på tid. Ja. Så. Men det, nu börjar det bli problem på riktigt. Mm. Så, så där, därför... Ja, så här har vi en champion här. Ja. Oscar då. ja. Tiden tog slut. Pia förlorade och Oskar tog hem vinsten i den här eh, finansschack 2019. Ja. Och eh, Det är bara jättebra jobbat. Jättekul att du kunde vara med och delta. Eh, och Sen så blir det väl en eh, comeback nästa år. då. Ja, ja, Försöka ja, ja, ja. försvara den här positionen. Ja, absolut. Nu. Hur, ska ska in... du fira, hur ska du fira nu? Liksom, vad är nästa steg? <laughs> Grejen är att jag ska faktiskt under påsken ska jag faktiskt åka till Fagernäs i Norge och spela en turnering. Ja. Um, bra. Då vet du att formen är god. Ja. I alla fall ja. tidsnöder och när du får ont om ja. tid. Så, och det är också resten av processen, att kunna ta beslut snabbt. Det är Oskar liksom, han har visat att han klarar väldigt väl. Mm. Och det visste vi sedan innan, för uh, vi som känner till Oskar lite mer. Men uh, jag tror att det är bra för han själv också, att påminna om, om att han kan. Ja. Han uh, var duktig även på blixtschack. Ja. Verkligen. Självförtroendet i topp. Ja, det kändes väldigt bra då. Stort ja. grattis Oscar! Tack så mycket! Grattis, Oscar. Ja, tack! Och, eh, tack till alla er som har tittat och hängt med oss under Finanschack 2019. Hoppas det har varit lärorikt. Hoppas ni har kunnat ta med er lite lärdomar och framförallt blivit lite sugna på att spela schack. Så att Jag tror att vi säger tack för oss och så avslutar vi det här. Tack så mycket! Jag heter Jones och jag spelat schack i två år. Och det är min morfar, morfar som har lärt mig att spela schack. Ja, jag, jag lärde mig att spela schack när jag var en 6-7 år och det var min mormor som eh, lärde mig att spela schack när jag var hemma hos henne på somrarna. Vi hade en fantastisk dag idag. Näringslivspersoner och barn från Rinkeby som hade kul tillsammans. Spelade schack. Jag tror det kittlade lite i magen både på näringslivspersonerna och skolbarnen. Så att det var viss spänning involverat. Det som vi försökte uppnå från akademin, att vi ska integrera människor som annars inte brukar träffas, tycker jag vi lyckades med på ett alldeles utmärkt sätt. Christer Fuglesang, och Christer Sturmark och andra hade jättekul. Skolbarnen tyckte också att det var väldigt kul. Den första svensken som var i rymden. Hej, jag heter Christer Fuglesang och är här i Gallerian. Och vi spelar schack idag. Och till alla er som har hjälpt till och stöttat det, tack så hemskt mycket. Det har varit väldigt lyckat. Vi har spelat med skolbarn från Rinkeby. Det har varit fantastiskt spännande. Nu återstår bara finalen. Jag tror att det är ett jättebra initiativ som jag är övertygad om kommer att växa och kunna få med ännu många fler barn framöver. Det här är bara början. Så. Och där har vi vinnaren. Hej, jag heter Lennart B. Johansson och representerar idag mitt företag SimAlgo i schackturneringen mellan näringsliv och förorten. Vi vann! Jag vann tillsammans med Abidjan och det var jätteroligt. Och faktum är att förutom att, att det liksom var ett kul arrangemang så blev vi väldigt tävlingsbitna allihopa vi ville nog allihopa vinna. Och jag hade en jättebra partner och så det gick vägen i alla partier. Hej, jag heter Honsoda och de här tre är mina kamrater som går i skolan. Vi spelade schack i Gallerian med en massa andra och vi var i lag med vuxna. Det var barn och vuxna i ett lag. Först var jag väldigt nervös innan jag skulle spela, men hon peppade mig och vi vann den matchen, den partiet. Även om jag är äldst av dem så vann den minsta av oss. Så det är ja, kul. Um, så ja, <laughs> det kanske små där, Jag kanske är smartare än Jag spelar med Lennart. Han var bra på schack, tycker jag. Jag älskar schack för man koncentrerar sig jättemycket. Och jag är faktiskt godkänd nu på matematik. Så jag är väldigt tacksam. Um, varför jag älskar schack är för att dessa pjäser har olika uppdrag och jag tycker det är mycket som livet. Att vi människor har olika uppdrag att göra varje dag. Schack är ju en sport som är väldigt inkluderande. Man kan ju spela schack oavsett ålder, kön, bakgrund. Det uppskattar vi väldigt mycket i vårt företag. Själva var jag med på eventet i Gallerian och det var en fantastisk upplevelse. Jag kände mig otroligt sprudlande glad när jag gick därifrån. Så det var jättekul. Jag uppmuntrar alla företag att sponsra schack. Pontus, det här klippet vi precis sett är ju ett projekt som du driver och, är med och har grundat. Mm. Ett projekt som någonstans knyter samman framförallt yngre från förorten med näringslivet för att få en kontaktyta. Kort och gott. Mm. Berätta gärna lite mer. Vad är det här för typ av projekt och varför vill du driva det? Ja alltså Näringslivet i förorten. Det är ju liksom ett integrationsprojekt egentligen. Alltså det du visar upp. För Vi har ju hört lite olika typer av hur schack liksom har påverkat folk som är med här och spelar. Mm. Och en, en bit som är faktiskt väldigt viktig och intressant är integrationsbiten. Alltså, du har ju folk från alla möjliga olika delar av världen. Du har någon som flyger in hit från Danmark för att vara med och spela. Och liksom, ja, och folk som har rötter i alla möjliga länder, mm. typ jag själv. Ja. Och, eh, schack är ju någonting som förenar. Liksom. För alla kan, så fort du lär dig reglerna så finns det ju ingenting som hindrar dig från att spela. Mm. oavsett om du är fattig eller rik eller varifrån du kommer. Gammal eller ung, ja. eller vilka förutsättningar? Exakt. Absolut. Så du kan alltid spela. Och liksom mm. Det försökte vi ta fasta på lite i schackvärlden. Näringslivet och förorten är någonting som kopplar ihop det här. Att du har liksom, för jag tycker att Sverige kan vara ganska segregerat ibland. Mm. Liksom att du har, det kan vara svårt i vissa områden att få jobb, mm. för att man har ingen referens. Nej. Och för du, du känner kanske ingen riktigt svensk svensk familj eller någonting sådant. Mm. Liksom Då har du ingen referens som funkar riktigt Nej. för att komma in. Då är ju det här ett perfekt ja. sätt. att Gemenas, ja. Ja. nätverka. Ja. och Lära känna liksom, ja. äh, människor. Och, som, som, och Också företagen får ju en chans att lära känna talanger. Ja. För det finns ju ett enormt driv i förut. Och, precis, och Vi har konstaterat att det finns otroligt många bra egenskaper man får med sig som schackspelare, vilket näringslivet mm. borde vilja söka efter. Mm, exakt, och de så är ju ofta väldigt drivna när de kommer från så, för att de ja. liksom vill lyckas, de vill någonstans, men de har kanske inte alltid koll på hur man gör. Nej, och, eller och fått möjlighet. Ja, och inte tänkt. Liksom, många tänker på sport också, mm. men de kanske aldrig tänkt på att man kan sitta på ett advokatkontor och ha det rätt bra ändå. Eller på, liksom, du kan sitta på Swedbank eller någon mm. ja, annan just den banken just idag, men vissa bank <laughs> andra banker ja. du kan sitta på. Absolut. <laughs> Så att du kan sitta på vilken bank som helst. Men, men poängen är ju någonstans att få dels de här ungdomarna en möjlighet att träffas och nätverka. Dels näringslivet också, mm. att få hitta talanger och framförallt mötas i en härlig miljö där man spelar schack. Mm. Exakt. Och Om man är lite nyfiken på det här projektet, då, hur kan man läsa mer och eventuellt gå in och stödja? Ja, exakt. Du kan gå in på hemsidan, mm. eh, näringslivet.motorfororten.se, ja. och så kan du eh, helt enkelt bara höra av dig eh, om du vill vara med och spela, mm. eh, Liksom eller om du vill sponsra. Det finns alla möjligheter. Mm. Så, det är egentligen bara att man går in där och hör av sig ja. eh, till oss, så eh, kommer vi liksom kunna vi kör ju på olika ställen. Det finns ju i tre olika städer. Mm. Uh, Stockholm, Göteborg och Linköping. Yes. Och, uh, nästa gång här i Stockholm så kommer vi köra den 29 maj på Centralstationen. Mm. Och det, ja, det kommer bli väldigt häftigt. Det brukar alltid vara kul. Mycket folk och uh, mycket uppmärksamhet. Och så. En väldigt central plats. Ja, för att alla ska kunna ta sig dit. Uh, ja. med poängen. Ah, men ska liksom vara, och Sen så syns det också så att fler kan se det och, och vilja vara med. Mm. Så, det är det som är viktiga. Ja, men du, det här låter otroligt bra och otroligt fint att du ger tillbaka också för schack har ju betytt otroligt mycket för dig eh, ja, genom åren. Alltså, så att... Projektet är ju egentligen avspelning av mig själv. Jag tycker det är extremt kul. Ja. Och liksom, när du ser glädjen på folk som är med, så är det är briljant. Det är roligare att spela faktiskt. Och Vi har ju verkligen sett eh, smakprov av den glädjen ja. här under dagen på Finansschack ja. 2019. Och Pontus, stort tack för att du har varit med här i studion. Vägled mig lite i den här schackdjungeln för någon som inte är lika insatt som mig. Det jag har tagit med mig åtminstone från den här dagen är väldigt mycket lärdomar för de egenskaper och de eh, taktiska och strategiska sakerna som man lär sig i schack. Men också den här liksom gemenskapen som mm. schack faktiskt mm. bidrar med. Mm. Det är ett spel som man kan gemenas över. Mm. Mm. Äh, ja, men det, är och det är otroligt det är fint. Är liksom folk som inte känner varandra får mm. en icebreaker direkt. De börja snacka. Och, ah, ”Just det, du jobbar där. Och, ah, men okay, ja, vi borde nog snacka lite mer.” och, ja. så. Det, är, det är så det funkar. Så att det här skulle du egentligen kunna göra i fler branscher. Oh. Varför finns det inte advokatschack eller ja. <laughs> konsultschack? Eller? Verkligen. Det blir ett medskick till er lyssnare, vilken bransch du nu jobbar i. Så dra igång ett eh, schack eh, för din bransch, precis som vi har gjort här nu med finansschack. Men Pontus, stor tack stort tack för det här medverkandet ja. och eh, lycka till med det här projektet och framförallt lycka till eh, i, i din fortsatta schackkarriär. Tack så mycket. Tack så Och eh, tack till alla er tittare också som hängt med oss här under dagen. Jag tror att vi signar ut från Finanschack. Tack så mycket. Tack.